Starten har gått i södra skåningarnas derbytest. Favoriten 2 Street Fighting Man öppnar bra. Där framme finns också nummer 5 Tic Tac, 6 All Star Bling, 7 Jobro. Där bakom sedan nummer 3 Moradi. Sedan också nummer 1 Bartoldi. Där framme nummer 2 Street Fighting Man invändigt. Utvändigt nummer 5 Tic Tac som är i tät nu. 5 Tic Tac, 6 All Star Bling. Före 2 Street Fighting Man och 7 Jobro. Sedan har vi 3 Moradi, 4 Montauk och nummer 1 Bartoldi. 5 Tic Tac, snett utvändigt nummer 6 All Star Bling. Vi rail favoriten 2 Street Fighting Man, fjärde häst 7 Jobro. Sedan följer nummer 3 Moradi, där finns nummer 4 Montauk, avslutade gör nummer 1 Bartoldi. Ut på långsidan med 5 Tic Tac i ledning. Utvändigt 6 All Star Bling, utvändigt där 7 Jobro. Sedan 2 Street Fighting Man och nummer 3 Moradi. Sedan har vi 4 Montauk och 1 Bartoldi. Tre hästar där framme, 5 Tic Tac, 6 All Star Bling, 7 Jobro. Sedan vi rail 2 Street Fighting Man med 3 Moradi på utsidan. Sedan 4 Montauk, 1 Bartoldi. Hästarna ska in i den sista kurvan. Då är det 7 Jobro fram och sätter press på nummer 5 Tic Tac. Där finns utvändigt också nummer 3 Moradi. Sedan är det nummer 6 All Star Bling, men där framme nummer 5 Tic Tac, nummer 7 Jobro och nummer 3 Moradi. På väg in på upploppet då med nummer 3 Moradi före nummer 5 Tic Tac. 3 Moradi har kopplat greppet och är på väg mot en klar seger. Här kommer nummer 3 Moradi.